Hej, mitt namn är Peder Liljeroth och jag är huvudarrangör för Morgonens gryning. Morgonens gryning är en gammal kampanj. Vi var aktiva 2002-2005 och hade cirka 400 anmälda sist. Nu har åren gått. Vi har blivit äldre och visare. Ja, äldre i alla fall. Vi tänkte, hur svårt kan det vara att arrangera live? Så nu kör vi igen. Morgonens gryning 6. Vi kör 1-4 september i Kinna, 6 mil sydöst om Göteborg. Världen är en klassisk fantasyvärld, men vi tar också inslag av steampunk. Till exempel så finns det elektricitet. Men vi har inte krutvapen eller tåg, utan det är främst magi och svärd som är vapnen i världen. Vi har också ett magiskt mineral som man kan använda till att driva maskiner som i sin tur kan kasta magi. Stardust är faktiskt en ganska bra inspirationsfilm. Eller, ja, det kanske inte är en bra film, men en inspirationsfilm i alla fall. Vårt mål är att göra ett live som testar mycket nya saker. Vi tar in en hel del modern teknologi för att testa nya saker. Vi tar in lite speltekniska knep. Så bland annat kommer man kunna be om hjälp från gudarna för att lösa sina intriger. Man kommer kunna besöka underjorden. Man kommer kunna öppna en kista med hjälp av ett magiskt ord. Vi testar en hel del nytt helt enkelt, sånt som vi är lite intresserade av. Som alltid så kör vi ett live som är anpassat för nybörjare såväl som erfarna. Och vi satsar på att alla ska ha roligt på våra live. Det är det viktiga tycker vi. Vi kommer också satsa lite extra på barnfamiljer i år faktiskt. Vi har ett barn här, ser jag. Fokus kommer ligga väldigt mycket på äventyr, spänning, pussel, skattjakt, men också en del politik. Så morgonens gryning, 1-4 september, 6 mil sydöst om Göteborg. Välkomna!